läser. Okej, då ska jag visa lite hjälpmedel som man kan använda när man sågar. Vi kan börja med att såga till exempel... Vi tar såglådan först. Att såga rakt är inte så himla lätt. Om man vill såga av en bräda 90 grader, det vill säga precis tvärs över. Och så har man ritat med kanske med anslagsvinkeln en jättefint streck. Och så är det jättejobbigt i alla fall att såga rakt. Det blir inte bra. Och man har inte riktigt tålamod. Då finns det ett hjälpmedel. Såglådan. Den har en liten kant här. Som man kan sätta fast i sin hyllbänk. Supersmart. Och sen så har den olika spår här. Så man kan såga antingen 90 grader tvärs över. Då får man liksom hjälp av de här brädorna som håller i sågen åt den nästan. Och så kan man såga 45 grader. Det vill säga så här, snygga hörn. Både åt det hållet och åt det hållet. Då blir det hyfsat rakt. Jag ska såga den här nu då. Då lägger man den så att det här strecket som man har ritat är precis vid den där skåran. Man kan stoppa i sågen och sikta lite. Och så kan man antingen hålla fast med handen eller sätta fast med tving. Oh, så bra! Funkar naturligtvis också med japansåg. Nästan lättare med japansåg. Prova båda. Prima sågskåra. Det var såglådan det. Vad har vi mer då? Jo, såga rundstavar. Alltså sådana här smala, runda pinnar, det är inte alltid så himla lätt. Och de här hyvelbänkarna, de har varit med ett tag, så att de håller inte riktigt pinnen så bra heller, den här rundstaven. Men då har vi ett litet hjälpmedel här, en liten sågbock för rundstav. Och det funkar så här. Man sätter fast den i bänken. Sen har du ett liksom... ett dike här. Och lägger vi rundstaven där. Och sen har vi en skåra här, där vi stoppar i en såg. Fogsvans kanske. Och så trycker vi ner. Tryck ner med tummen eller med handen här. Tryck ner rundstaven i det här diket. Och sen så kan du såga i spåret. Som en liten såglåda. För rundstavar. Funkar även med japansåg. Och brukar funka ganska bra även på så här pluttiga småbitar. Se till att hålla trycket i sågen neråt bara hela tiden. Då går det asabra. Bland det tråkigaste och jäkligaste att såga i, det är skivmaterial. Det är alltså trä som är lite fusk. Ser ni där? De har liksom limat ihop flera tunna skikt av trä. Och ibland är det lite stökigt att såga i. Framförallt om det är lite tunnare, för då blir det så fladdrigt. Man ska såga i spånskiva eller MDF. Eller i plywood, då kan det vara lite stökigt. Men det finns hjälpmedel för detta. Om du ska såga någon detalj sådär, då finns det en sån här. Ett sågstöd. Då finns det en liten kloss under här som du kan sätta fast. Så. Och så lägger du din skiva här. På. Och då kan du såga in hela vägen här. Ända in i skåran. Den här är ingen fara om du skadas. Och då har du stöd där. Då är det lite lättare. Till exempel om man vill såga med en japansåg. Kan du hålla fast. Väldigt bra. Även till exempel kontursågen. Väldigt bra att använda med den här. Och tycker man att det är läskigt att hålla fingrarna där. Och då kan du använda till exempel en snabbtving. Att hålla fast med. Sådär. Klämma upp där. Klämma upp där. Mer detaljer om det kan du kolla i filmen om lim och tving. Kan du hålla fast med den. Slipper du använda händerna. Har du dem fria. Perfekt. Och vi har även ett annat hjälpmedel. Om man nu har en jättestor skiva. Så att den måste stå upp så här i bänken när man ska såga. Då fladdrar det jättemycket. Det är superjobbigt. Då finns en sån här. Filklämma. Den sätter man fast i bänken.
Så, det är liksom som förlängning av själva hyvelbänksklämman här. Sätter man i sitt skivmaterial här, då kan man klämma fast det ganska nära där man sågar, och då blir det inte det där fladdret, och då blir det inte så himla jobbigt. Och så gnäller det inte. Nu gnäller det. Ja, nu gnäller det i alla fall. Ja, det är väl de såghjälpmedel som finns. Och är det något annat du behöver, så får du klura ut. Det finns en massa olika sorters tvingar att sätta fast saker på. Men lycka till med sågningen. Hoppas det blir bra. Kämpa på.